Nu äntligen är det dags för oss att addera bråk. Och vi har fått i uppgift här att addera bråken 4 niondelar och 11 tolftedelar. Men nu är det ju så här att vi kan inte bara addera rakt på, för vi har inte samma nämnare. Vi måste ha samma nämnare för att kunna addera. Vi har fyra stycken här av sorten niondelar och vi ska addera 11 stycken av en annan sort. Och det går inte. Vi kan inte addera äpplen och bananer, som man brukar säga. I alla matteexempel så är det äpplen och bananer. Så vi måste se till att förlänga de här bråken så att de har samma nämnare. Och det bästa vore ju om det var den minsta nämnaren som var samma. Det vill säga minsta gemensamma nämnare. Så det ska vi hitta. Vi ska hitta minsta gemensamma nämnare. Vad kan det vara? Och för att göra det så kunde vi titta på nämnarna och primtalsfaktorisera dem. Jag börjar med nian här. Flytta ner här bort någonstans. 9 kan primtalsfaktoriseras som 3 gånger 3. 3 gånger 3 är 9 och 3 är ett primtal. Och då tittar vi på det andra bråkets nämnare som är 12. 12. Ja, primtalet 2 är en faktor i 12 för att 2 gånger 6 är 12. Men 6 är inget primtal, utan det måste faktoriseras mer. Men 2 gånger 3 är 6 och både 2 och 3 är primtal. Okej, tillbaka till vår minsta gemensamma nämnare här då. I vår minsta gemensamma nämnare så måste alla de här primtalsfaktorerna finnas med. Och i 9, för att se till att de var med, så behövde det finnas 2 stycken treor. Och för att se till att alla tolvans primfaktorer var med så skulle vi ha 2 tvåor och en trea. Och tre har vi redan, men vi saknar 2 tvåor. Så vi multiplicerar med 2 tvåor. Och vi såg att 3 gånger 2 gånger 2, det gjorde att 12 var med. Och 3 gånger 3 gjorde att faktorn 9 var med i vår gemensamma nämnare. Okej, utför vi all den här multiplikationen så blir det 9 gånger 4 som är 36. Då har vi hittat vår minsta gemensamma nämnare och det är 36. Då ska vi se då. Vi tar de här 4 niondelarna. Det bråket skriver jag ju blått, så det fortsätter vi med. 4 niondelar. Och så ska vi skriva om det som 30 sjättedelar. Och vi ser att det som fattas, det jag ska multiplicera med, det vill säga förlänga med, det är ju 2 stycken tvåor. Det är det som är med här i nämnaren. De faktorerna som är med i minsta gemensamma nämnaren, men inte var med i nian. Det som fattas är 2 gånger 2, det vill säga 4. Så förlänger jag. Förlänger jag både täljare och nämnare med 4, då kommer jag hamna på 36 delar. Vi ska se här. 4 gånger 4 är 16 och 9 gånger 4 är 36. Sweet! Då tittar vi på tolvan här, eller vårt andra bråk som hade tolftedelar. Då ska vi se, 11 tolftedelar. Och vi ser att den enda faktorn som fattas, det är en trea. Vilket gör att 11 tolftedelar förlänger jag med en trea. Vi tar grön där. Förlänger det bråket med tre. Och vi får 3 gånger 11 är 33. 3 gånger 12 är 36. Vi har samma nämnare. Och det är minsta gemensamma nämnare, vilket gör att det blir inte så kämpigt. Då ska vi addera de där två bråken då. Då kan jag ju fortsätta uppe. 4 niondelar var exakt samma sak som 16 36-delar. Och till det skulle jag addera 11 12-delar, men det var exakt samma sak som 33 36-delar. Och totalt här så har jag nu samma sort, så då kan jag addera. Vi hade 16 stycken av den sorten. Vi adderar 33 stycken av samma sort. Samma sort.
Och det här gör ju att jag kan skriva det på ett gemensamt bråkstreck. Och 16 plus 33, jag tror det blir 49. Och i botten hade vi 30 sjättedelar. Så, i mitt svar. 49, 30 sjättedelar är mitt svar. Jag trycker på det igen. Ska vi addera bråk och så småningom också subtrahera bråk så måste vi ha samma nämnare. Och enklast är att hitta minsta gemensamma nämnare.